Hallå där allihopa, ni tittar på Tecknarkoden med mig, Johan Karlsson. I den här videon så ska vi prata lite kortfattat om hur man kan göra för att rita snyggare bokstäver. Det är faktiskt inte så svårt som man kan tro, utan det är ganska enkelt om vi tänker på bokstäverna i former. Istället för att göra som vanligt att bara dra ut bokstäverna när du ritar dem, så kan du alltså tänka dem som former. Föreställ dig att du vill skriva ordet hej fast på ett lite häftigare och lite mer konstnärligt sätt, så att det blir lite snygga bokstäver som du kan färglägga och fylla i. Tänk dig då varje bokstav som en rektangel, och då har vi alltså tre stycken rektanglar för själva ordet och sen en liten rektangel för ett utropstecken som vi tar efter. Så börja alltså med att först rita upp tre stycken rektanglar, och sen ritar du bokstäverna i rektanglarna och försök att dela upp varje bokstav i delar, i till exempel rektanglar som du ser här i exemplen. H blir ett gäng rektanglar och E blir ett gäng rektanglar. J blir också ett par rektanglar, fast att vi sen får dra några böjda streck också för att det ska bli J. Om du inte vill ha ett kantigt J såklart. När du tänker på bokstäver på det här sättet som former, till exempel som rektanglar, så kan vi helt plötsligt börja leka med dem. Till exempel stapla bokstäverna lite på varandra som du ser i det här exemplet. Och det gör att vi helt plötsligt kan vara mycket mer fantasifulla med våra bokstäver. Vi behöver inte alltid heller rita i rektanglar. Vi kan rita i mjuka former som bubblor eller ovaler. Och vi kan även stapla de ovalerna på varandra. Så det här är alltså ett enkelt sätt att bli lite mer kreativ och fantasifull med bokstäver. Att alltså tänka på dem som former och inte bara som klassiska bokstäver. Tack så mycket för att du tittar på den här videon. Jag hoppas verkligen att du känner att du har lärt dig någonting. Och om du känner någon annan som behöver inspiration när det gäller att rita mer fantasifulla bokstäver, får du hemskt gärna dela den vidare. Och om du har någon fråga, någon fundering eller något förslag på vad en framtida video ska handla om, får du hemskt gärna höra av dig i kommentarsfältet. Du får såklart också skriva om du bara vill säga hej. Det tycker jag också är superroligt. Vart du än är, vem du än är, när du än tittar på den här videon, hoppas jag att du har en fantastisk dag, kväll eller morgon, och att vi ses snart, om vi inte hörs i kommentarsfältet, i en annan video. Hej då!